Sådär. Ja, just det. Det skulle man kunna göra idag. Hela dagen. Just det. Skön! Jag kommer snart tillbaks. Jag ska bara hämta en lina. Vänta. Så. Nu har jag hittat linan. Hej sjön. Nu har jag hittat linan. Oj då. Visst ja. Jag måste ha ett spö också. Asch då. Ja, vänta här. Jag är snart tillbaka. Jag ska bara hämta spö. Vänta, jag kommer snart. Här är det bara att ta en pinne. Så där. Det kan vara så segt. Sådär va? Ja, hej. Nu är jag här igen. Och så tar man snöret va? Linan va? Och så klyver man fast den sådär. Och så knyter man fast den sådär va? Och så kliver man försiktigt ut på båthallen. Sådär. Och så sätter man sig ner. Lugnt och skönt. Oj, akta dig. Så att du inte ramlar ner trött. Nej då. Ingen fara. Aha. Sådär. Så kastar man bara ut så. Sådär. Åh, oh, vad skönt. Här ska jag nog sitta hela dagen. Hallå. Trollet. Var är han någonstans? Trollet. Hoho. Trollet. Råttan! Jag är här nere! Jag är nere vid sjön! Vid båthallen, kom! Fast du måste vara tyst! Alldeles knäpptyst. Du får inte säga ett ord. Du måste vara helt tyst. Hej, råttan. Hej. Sitter du här? Ja, här sitter jag. Jaha. Har du suttit här länge? Ja, jag har suttit här ända sedan i morse. Man måste vara väldigt tyst, råttan. Alldeles knäpptyst. Man måste vara tyst som en liten mus. Ja, du är ju nästan en mus. Jag är en råtta. Ja, du är en råtta. Men man måste vara... Oj, jag ska vara tyst en stund. Får du någon fisk? Nej. Jag får ingen fisk. Ja. Hur vet du det? Jag vet att jag inte får någon fisk. Det vet jag. Hur kan du veta det? Shh, tyst råttan. Man måste vara tyst när man metar. Nej, men hur vet du att du inte får någon fisk? Jag går och tjatar hela tiden. Titta här då. Titta här, får du se. Titta. Ingen krok. Nej. Jag har ingen krok. Varför har du ingen krok? Tycker du om fisk? Nej. Inte jag heller. Men det är inte det som är meningen med att meta. Vad är meningen med att meta? Meningen med att meta är vart man ska sitta här och plaska med fötterna i sjön och titta på alla moln. Oj, titta. Har du sett råttan där? Ja, det ser ut som en liten gubbe. Ja. Det ser ut som en liten gubbe. Och där ser det ut som... Det ser ut som en sten. Ja. Det är därför man ska sitta och meta. För att man ska titta på molnen. Jaha. Tänk om man var ett moln. Vad mycket man skulle få se då, råttan. Ja. Då kunde man bara sitta där uppe och tänka och fundera och titta. Och så var man, åh, där är en sjö. Där är en sten.
Ja, och där är ett troll. Ja, och titta där, där är en råtta, säger man. Och så far man vidare bara. Hela tiden far man vidare. Ja. Nu ska jag se efter om jag inte har fått någon fisk. Nej, det har jag inte. Då kastar vi tillbaks linan igen. Ja, du råttan. Titta på knastrollet! Vad gör du, knastrollet? Hej, flaxtrasan! Jag metar! Får du någon fisk då? Nej, för jag har ingen krok. Har ni hört? Knastrollet metar utan krok. Har ni hört? Har ni hört? Han metar utan krok. Sådär. Och då kastar jag ut igen. Jag flyger hon iväg. Blir man av med henne? Ja. Nej, men meningen det är att man ska sitta bara. Och tänk om jag får en fisk då? Jaha. Då måste jag ta av den av kroken och rensa den och steka den. Och så får jag sätta på ny mask på kroken. Nej. Det är inte det som är meningen med att meta. Meningen är att man ska bara sitta. Ja. Och titta. Mm. Råttan? Ja. Vet du? Nej. Jo, ibland när jag sitter här och tittar på sjön. Vet du vad jag brukar tänka då? Nej. Jo, ibland när jag sitter här och tittar på sjön, då brukar jag tänka. Oj. Jaha. Ja, jag brukar tänka. Oj. Vad mycket vatten det finns. Ja. Och ändå så tittar man ju bara på det som är längst upp. Ja. Och då tänker jag så här. Vattnet som ligger på botten. Ja, där är kallt och otäckt. Ja, vad är det med det? Ja, får det komma upp till ytan någon gång och liksom sola sig och guppa på vågorna. Tror du att de får byta plats någon gång? Ja, det tror jag säkert. Mm. Det tror jag också. Du, råttan. Ja. Vet du? Nej. Ska vi byta plats? Ja, det kan vi göra. Då gör vi det. Men du måste gå försiktigt, råttan, så att du inte ramlar i, för att det är väldigt mycket lina här. Oj. Du måste gå väldigt försiktigt, råttan. Ja, som jag. Oj. Oj, ja. Och så trasslar jag i mig linan. Vad är det här för någonting? Det blev en... Det blev en fisk i alla fall, som du sa, men en ful. Hjälp, hjälp. Kom, råttan. Vi går in. Jag ska äta lite ost istället. Det gör jag också. Jag fick en fisk i alla fall. Rappidoppidi rappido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